Yes, J20-tränare Jonathan Nilsson. Ni har spelat lite på försäsongen nu, vunnit 3, förlorat 1. Hur går tankarna? Hur ser laget ut så här långt? Nej, men det ser bra ut. Jobba på saker som vi ser att vi försöker göra på matcher. Och det börjar ge resultat och därav resultaten också. Och nu framöver lite träningsmatcher kvar, sen så sätter säsongen igång. Vad har ni för målsättning och förväntningar till seriespelet som kommer? Ja, alltså vi vill ju gå så långt som möjligt. Sen om det hamnar på en tredje plats eller första plats, det får vi ta då. Men målsättningen helt klart är vi med det här laget och gå upp. Om du skulle lyfta fram en styrka i ert lag, vad skulle du säga det är? Maskinen. Tycker alla stämplar in, alla vet vad de ska göra, alla trummar på, hjälper varandra. Och till folk som kanske är sugna på att komma ner och se lite J20, vad har de att förvänta sig när de ser ert lag? Snabb hockey, skickliga i offensiv zon, sen ska vi slipa på defensiv. Tack så mycket, Jonte. Tack.